discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Ed Sheeran. Du, Kristoffer, nu är det så här att jag börjar få lite träningsvärk i mitt sånt här ben som jag slår på den här dosan med. Så jag tänker att vi kan byta plats på Ledin och Show Them To Me. Ska vi fan spela? Jag vet inte, vi brukar varna innan vi spelar den låten, så jag känner att vi får nog göra det idag också. Vi ska framföra en låt nu av en tåg som kommer från USA, va? Ja. Mm. Han har skrivit en fantastisk vacker låt som handlar om... En kvinnlig del. En kvinnlig del, ja. Ta nu inte händelserna i förskott, så illa är det inte. Nej, för att vi har spelat henne förr och fått väldigt, väldigt mycket så arga blickar. Och folk har kommit fram och typ skrivit såna lappar till oss så att det inte är politiskt korrekt och såna grejer. Men vi kör den då, för vi tycker att den är rätt klipschig. Vi tycker om låten, va? Den har ett väldigt, väldigt fint budskap och tar det så seriöst. Rodney Carrington heter pågen, va? Oh, it seems to me this whole world's gone crazy. There's too much hate and killing going on. When I see the bare chest of a woman, my worries and my problems are all gone. But no one thinks of fighting when they see a topless girl. But maybe if you would show yours too, we could save